dit faktiskt direkt till honom. Robin, det där, vi ska se om det finns mer. Det där punktskyttet, suspen, vad är det för någonting? Jag vet faktiskt inte. Den har inte varit med hela säsongen. Den kom här för några månader sedan. Den ploppade upp här bara. Men då, så ingen som vet vad det är? Nej, ingen vet var den kommer ifrån heller. Okej, okay. Mysterium. Ja, spännande. Du, grattis till segern och tre nya poäng. Senast vi stod här, då hade du gjort tre mål och tre poäng idag. Ja, men precis. Nej, men det är skönt att komma in i stimmet igen. Jag har haft lite tork här med poäng, men det är skönt att vara tillbaka. Du, straffen. Du satt i utvisningsbåset. Vad tänkte du när domaren drog händerna i luften? Nej, men det var väl... kände väl att det var lite typiskt, självklart. Så var det lite surt, men ändå var det skönt att slippa den. Och inte, eller att spara den faktiskt till de viktiga avgöranden. All right. Du, hur är det annars som sagt? Ni har en del skador nu, dragit på ett par tunga. Hur är känslan i gruppen och trycket sådär? Nej, men jag tycker det är bra. Jag tycker att juniorerna gör det bra när de kommer upp här och visar att de vill verkligen vara med här och slåss om en plats. Så jag tycker de gör det riktigt bra. Nej, men alla krigar på träningarna och allting, så det känns riktigt bra faktiskt. Robin, du gör ett väldigt fint mål ikväll. Du kommer upp från egen zon i sargen, släpper ut den och sen går på något sätt mål och sen backa ut. När under den här processen inser du att du kommer bli fri i slottet? För jag tror nog att du ser det ganska tidigt. Ser du vid rödlinjen eller måste du vänta hela vägen in i anfallszonen? Nej, men jag ser att när Fredén får pucken så är det ganska många som drar sig ditåt. Och Fredén är en riktigt bra passningsläggare, så jag försökte mig dra därifrån och hitta en fri yta. The Rangers satt på läktarna, sägs det ikväll. Hade du koll på det? Ja, jag hörde lite om det, men det var ingenting jag tänkte på. Nej, men det måste vi spara om man vet det. Får man lite extra tryck i grejerna då, eller? Nej, inte från min sida. Jag försöker faktiskt fokusera på det jag ska göra och ta 3 poäng till laget. Vänta nu. Spelar du bättre försvarsspel? Alltså anfall vet att du har, det vet alla. Men går du hem och joggar, alltså backchecka lite hårdare när Rangers sitter på läktaren? Nej. Vi säger att det inte är så, men jag försöker jobba varje dag på att bli bättre i egen zon och försvarsspelet och göra mig till en mer komplett spelare. Tack så mycket Robin, grattis till 3 poäng både från din klubba och till laget den här kvällen. Tack så mycket. Och jag kan konstatera att hade Rangers suttit och kollat på mig här, jäklar vad jag hade jobbat idag. Nu har man satt här och bara latat sig som vanligt. Back.